klart. Ett. Två. Kör. Ett Miss Mahar och två Hollister Sisu öppnar bra. Här kommer också nummer 6 Theo Utsen. Som fjärde är det 7 Sarina Dama, som femte nummer 3 Luc Diablo. Ett Miss Mahar i ledningen med två Hollister Sisu utvändigt. Sedan följer 7 Sarina Dama, 6 Theo Utsen. Sedan är det nummer 3 Luc Diablo och 5 Forest Photo. Vi har haft galopp för nummer 4 330. Ett Miss Mahar leder är strax uppe vid 500 meter, som då har öppnats efter en 15,5. Har i rygg nummer 7 Sarina Adamas. Tredje häst 2 Hollister Sisu, första häst i andra spår i nummer 6 Theo Utsen. Har i sin rygg nummer 5 Forest Photo. Sedan avslutar invändigt favoriten nummer 3 Luc Diablo. Vi har en liten lucka till 4 Free 30. Nummer 1, Miss Mahar, med nummer 6, Theo Utsen på utsidan. 7 Sarina Adamas och 5 Forest Photo i andra par. 2 Hollister Sisu, 3 Luc Diablo i tredje par och liten lucka till nummer 4, 330. Ett Miss Mahar kommer upp till 1000 meter efter en 17,7. Sista varvet börjar med ett Miss Mahar i ledning. Snett utvändigt finns 6 Theo Utsen, där bakom 7 Sarina Damas och 5 Forest Photo. I tredje par 2 Hollister Sisu och 3 Luc Diablo. Liten lucka till nummer 4, 330. 800 meter återstår då. Hästarna ut på den sista bortre långsidan. Oförändrat ett Miss Mahar och 6 Theo Utsen före 7 Sarina Damas 5 Forest Photo. 2 Hollister Sisu och favoriten nummer 3 Luc Diablo. 550 meter till mål. Nummer 1 Miss Mahar. Längden före 7 Sarina Damas och 6 Theo Utsen. I rygg där 5 Forest Photo. Då kommer angrepp i tredje spår från favoriten nummer 3 Luc Diablo. 3 Luc Diablo. Snabbt fram då via tredje spår närmast ledande nummer 1 Miss Mahar. 300 meter kvar. Ett Miss Mahar med 3 Luc Diablo närmast. Tredje häst i 7 Sarina Damas. Först in på upploppet kommer nummer 1 Miss Mahar. Före 3 Luc Diablo. Ett Miss Mahar. Före nummer 3 Luc Diablo. Ett Miss Mahar har en säker ledning här 50 meter från mål. Före nummer 3 Luc Diablo. Ett Miss Mahar.